för dagen. Han vinner de alla stora lopperna och han har kört in över 20 miljoner kronor till sina hästägare. Och det tror jag nästan att det inte finns någon enda i hela världen som har gjort i år. Nu ska vi se, det finns också 4 stycken franska hästar där nummer 5, Ultra Ducal, är den bästa utav dem. Och bilen släpper fältet där och det är nummer 3, Cascade Girl, som öppnar snabbast. Galopp blir det för nummer 8, Sotspin, favoriten, tappar inte mer än ett par till längden, men det kan bli trångt in i den första kurvan. Där nummer 10, Understrikat, var på väg att gå ner emot favoriten Queen L, som har kommit mycket bra fram. Det är nummer 7, Unespeed, en fransk häst som har tagit sig upp som andra häst. Bakom ledaren följer sen nummer 1, Skudar, som utvändigt får Ego Play, nummer 6. Därefter följer sen invändigt nummer 9, Jänken I, med Drottningsund nummer 4, som är också ett stor som är mycket, mycket bra, som där attackerar och tar sig då fram till den ledande Cascade Girl. I det fjärde paret följer sen utvändigt då favoriten nummer 2, Queen L. Första 500 meterna loppet gick efter 1.14, alltså ett mycket, mycket bra tempo. Nummer 4, Drottningsund, alltså på utsidan av den ledande nummer 3, Cascade Girl. Och man kör det första varvet där som går på 1.15.5. Bakom favoriten i det femte paret sitter då nummer 5, Ultra Ducal, den bästa utav de franska hästarna. Och där går då nummer 2, Queen L, till attack med Stig och Johansson. Och direkt följer då den franske nummer 5, Ultra Ducal, med i ryggen. Och får på så sätt ett mycket bra lopp och inte behöver gå så att säga ensam ute i spåren. Där bakom följer sen också nummer 12, Dartsund, tränas av Björn Larsson, som körs av Torbjörn Jansson. Det är bra tempo där framme fortfarande med nummer 3, Cascade Girl, det är Drottningsund, nummer 4 på utsidan och Queen L då. Hon får gå de här tunga loppen, alltid vid hängande ute i spåren. Första 500 på sista varvet går efter 1.16, ett jämnt 16 tempo är det nu. Nummer 1, Skudar, är på väg att komma ut där, men Stig och Johansson täpper till. Så kommer attacken då från nummer 5, Ultra Ducal, i tredje spår. Queen L då, och på utsidan nu, ökat tempo tycker jag. Så backar sig också nummer 9, Jänke Mi, ut in på upploppet. Har ni sett 4 hästar sida vid sida? Queen L, Stig och Johansson sitter still, men de kommer utifrån. Det är då Ultra Ducal som närmar sig, men Stig och håller henne fortfarande igång. Ja då, kan det bli så att de klarar av det här? Det kommer att bli mycket hårt på mållinjen. Det blir så hårt så att det är svårt för mig att säga vem som vinner utav de här två. Nummer 2 och Queen L och nummer 5, Ultra Ducal, alltså sida vid sida över mållinjen.